Jaha, titta här nu då. Nu har det blivit helt konstigt. Jag dricker kaffe på en SHL-match på Globen i Stockholm. Så är det inte riktigt meningen att det ska vara. Och så blir det inte heller. Jag är bara här en kort sväng på Sveriges mästare. Och från och med nästa lördag då kommer det istället rapporter från den riktiga ligan på andra sidan av Atlanten. Det här är bara en kort hälsning inför de stora äventyr ni kommer få för det här inslaget. Så vi hörs då från USA.